God morgon, god morgon. Detta är den 6 april. Hemma hos Magnus och Ingegerd på Gärdhemslunden, Björkelund. Idag är ett fantastiskt ögonblick. Det sitter påskfjädrar i lite ris här och där och så ligger det snö. Men vem ligger här på knä och är stolt så han nästan spricker i fogarna? Jo, det är Magnus. Han har bytt kamin här. Och nu har sotan åkt från gårdsplan. Och då ska det tändas. Spännande. Premiärtändning. Ja. Ser man på. Det här är en jättevacker kamin tycker jag. Som är vattenmantlad. Och så har den en kokplatta ovanpå. Och kanske vi ska ha en kopparkittel där med varmvatten. Vi får se, vi har ju en sån stående Magnus, eller hur? Har ni sett så vackert det brinner? Nu lägger jag mig på knä här bredvid Magnus. Det blir jättebra nästa vinter. Och det här varmvattnet, det går ut både i elementen och vattenkranen.